Vi får idag hälsa varandra välkomna hit till Sunne kyrka på adventsgudstjänst första söndagen i advent. Och ett speciellt varmt välkommen till Anders Andersson som är vår solist som ska vara med och sjunga för oss idag och vår organist Ragnhild Pettersson. Ett varmt välkommen. Och tillsammans så får vi nu sjunga den första salmen för ikväll och det är 103 bereden väg för Herren. Vi sjunger verserna 1 till och med 3. Verserna 1 till och med 3. Som skapat jorden gör ett under. Hosianna, Hosianna i höjden. Adventets konung utsäg skapar cheer, lov sjunger hela jorden, Hosianna, Hosianna.
Förvandla det förbrända och det tomma. Låt kärleken och glädjen återblomma. Hosianna, Hosianna. Välsignelse i himlen och på jorden. Beskär oss du som möter oss i ordet. Hosianna, Hosianna. Dagens evangelietext är hämtad från Matteus evangeliums 21 kapitel, verserna 1-9. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget, skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led dem hit. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas: säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och lade sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Så lyder det heliga evangeliet: lovad var du, Kristus. Och tillsammans så får vi nu sjunga psalm 105, Hosianna, Davids son. Amen.
Det finns bibeltexter som vi hört många gånger och som vi tänker att vi kanske känner väl till. Välkända bibeltexter som vi kan. Men vår bibel är full av många detaljer. Många som vi kanske missar och inte lägger märke till förrän senare, efter att vi läst den många gånger. Den här texten idag, när Jesus rider in i Jerusalem, är en sådan välkänd berättelse. Men den är full av detaljer som inte beror på några tillfälligheter. Det som händer sker inte av en slump. Här finns koder och budskap invävt i själva skeendet. Jesus och lärjungarna är på väg till Jerusalem. Men inte bara det. En viktig högtid väntar och pilgrimer från olika hörn av romarriket är också samlade. Det var människor som kunde sin bibel, den hebreiska bibeln eller gamla testamentet som vi säger. När de ser Jesus så väcks dess antika texter till liv. Det är texter som de fått lyssna till i synagogan otaliga gånger. Plötsligt är det en verklighet framför dem. De uråldriga profeterna och profetiorna förverkligas inför dem, och det är Jesus som väcker dem till liv. Bibeln är en helhet, och för fullt förstå det att ett visst avsnitt måste vi läsa dem med andra texter som bakgrund. Jesus hade naturligtvis inte behövt en åsna för att rida in i sista biten i Jerusalem, i staden. Han hade ju redan vandrat hela vägen nästan ända fram. Det finns ett skäl till att han rekviderar en åsna för att ta sig in genom porten. Vi kan bli lite förvånade att åsnans ägare utan tvekan lånar ut sin åsna. Men han förstod koden. Han begrep att här händer det verkliga saker och kände sig förmodligen glad och stolt över att få vara med på ett hörn. En av de viktigaste profetiorna som här blir uppfylld är den som vi får höra från profeten Sakaja. Se, din koden kommer till dig ridande på en åsna, en ung åsnehingst. Flera gånger i Bibeln kopplas alltså kungen och åsnan samman, både i viktiga händelser och profetior om den kommande Messias. Men vad är det för typ av kung det handlar om? Har Herodes anledning att känna sig orolig? Tänker Jesus göra revolt mot romarna? Åsnan förs nu till Jesus och lärjungarna lägger sina kläder på den, och Jesus sitter upp. Det som lärjungarna gör där är en ritual för en tronbesittning i den davianska konungahusets tradition. Pilgrimerna som kommer till Jerusalem för att delta i högtiden ser vad som händer och låter sig ryckas med. De brer ut kläder på marken framför åsnan och skär palmkvistar och ropar de orden från Psaltarpsalmen 118. Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn, Hosianna i höjden. Och ropet Hosianna betyder ack, Herre, hjälp. Och var från början en enträgen bön. Men med tiden hade böneropet fått klangen av ett jubelrop med en messiansk innebörd, vilket understryks än mer av frasen välsignad är han som kommer i Herrens namn. Jesus hyllas som Messias vid intåget i Jerusalem. Messias, den smorde, var den hemlighetsfulla gestalt som folket väntade på, Davids son som de ropade, men allt större än konung David själv. Man kan läsa Bibeln många gånger och fortsätta att upptäcka nya saker. Särskilt när man läser Bibeln i ljuset av
tidigare ställen. Men det är inte bara Nya testamentet som ska läsas i ljuset av det gamla, utan nu är ditt liv som behöver läsas i ljuset av Bibeln. Genom att låta Bibelns texter finnas med i bakgrunden kan du bättre förstå saker i ditt eget liv. Då får du hjälp att se mönster och budskap som är invävt i livets händelser. Och du får följa med Jesus i hans liv och låta dessa händelser bli en del i ditt eget. Du får leva ditt liv tillsammans med Jesus. Du får följa med honom in i Jerusalem tillsammans med pilgrimsskaran. Som en pilgrim får du möta honom och följa honom och låta honom ta emot den längtan som du bär på. Amen. Gör portarna höga och dörrarna vida och häng slingor av grönt över ringmuren din. Dotter Sion, stat upp att din konung må rida som en ärones konung, som en ärones konung, som en ärones konung må draga därin. Låter harporna ljuda, basunerna stöta och lägg kläden och palmer för konungens fot. Låt ditt folk strömma ut att sin härskare möta under glädje och gammal, under glädje och gammal, under gammal och fröjd och sin konung emot. Bortom skyn är hans rike av vin och av honung, bortom skyn är hans härskarens vapendom. Han är kärlekens konung och frihetens konung. Klinge högt hos Sianna, klinge högt hos Sianna, klinge högt hos Sianna, Davids son. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för att advent alltid gäller. Tack för ditt löfte att i Jesus Kristus komma till var och en som öppnar sitt hjärtas dörr. Tack för att du låter ditt rike bli synligt i de fattigas glädje och i de fångnas befrielse och i de förtrycktas frihet. Låt ditt rike bli synligt också i oss och i våra relationer till varandra. Vi lovsjunger dig, du som ständigt kommer till oss, mötes från framtiden, där ditt rike finns, helt och fullt. Amen. Glans, ej guld, ej prakt, i signad juletid. Giv mig Guds ära, änglavakt, och över jorden frid. Giv mig en fest som gläder mest, den konung jag har bett till gäst. Giv mig ej glans, ej guld, ej prakt, giv mig en änglavakt. Till hur
glad, kom hjärtevarm i världens vintertid. Du ende som ej skiftar om min ärre och min konung, kom till hög, till låg, till rik, till arm, kom glad och och tillsammans så får vi be den bön som vår Fader själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder. Så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Och Herren vänder sitt ansikte till er och giver sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då får vi tillsammans sjunga psalm 108. Gå Sion din konung att möta, och vi sjunger verserna 1 till och med 3.